Den ska jag visa dig nu. Hur med man en dagstidning? Kan man göra ett vapen av det? En vanlig blaska. Ja. En vanlig blaska. Här har jag någonting som är precis som vilken träpinne som helst. Va? Ja, det är obehagligt. Här. Ja, det känns. Oj, där är jag flög som var matte och så nu sitter du på honom där. Sitt kvar ett tag där. Gör det. Hi. Good evening. I'm here to see Holly McLean. Vi ska träffa en hissexpert som heter Ronny Heide. Vi är här för julfest. Men du, Conny, hur ofta tar de gisslan i hissar? Att polisen måste komma och rädda dem. Händer det ofta? Tjena, tjena. Det händer. Det händer ibland, ja. Det händer men aldrig. Vad händer, hur gör man då? Alltså, det händer aldrig. Aldrig? Ni har sluppit sånt här i. Ja, jag har sluppit sånt. Fall. Men hur ofta händer det? Händer det någon gång i veckan att hissen släpper och bara... I medeltal en gång var 14:e dag någon blir ja, så att en hiss släpper? Nej, att en hiss stannar. Var 14:e dag att en hiss släpper? Det är ganska otroligt. Dag? Det är så ofta alltså. Här är vi Mats. Hej, hey, Mats. Är det du som är vår hissexpert idag? Ja, idag är det. Gunfight at airport. Every controller in the coffee shop getting beeped and hauling ass, and you rocking the boat. Connection? Come on, McLean. Just a few words. Okay, just a few words. Fuck off. Mats, vi är väldigt nyfikna på den här luckan i taket. Mm. Men det finns ju ingen, tyvärr. Det finns ingen luckan i taget, okej. Okay. Nu är det så att växt upp sig en julfest. Mm. Och några terrorister har tagit över. Okay. Och vi måste på något sätt upp dit, men vi vill inte att de ska veta att vi kommer upp. Så vi vill upp på taket. Ja. Hur ska vi göra då? Då måste man gå ut via våningsplanet. Har du sett Die Hard? Jajamän. Med Bruce Willis. När han ligger på taket och skriver vilka... Han skriver med en spritpenna. Vilka namn. Mm. För han lyssnar på de tyskarna. Och då skriver han Hans och så med en spritpenna. De skulle väl känna lukten. Vissa spritpennor känner man direkt. De står och pratar som en vänta i helvete. Där ligger ju en kuppe med spritpenna. Första killen hette Hans. Mats, känner du någonting här nu? Nej, nu skrev Hans. Nu kände jag ingenting här. Men vet du vad? Du måste nog gå ner i hissen. Ja, ska jag gå ner och, jag tror och känna det är där nerifrån? Då måste jag kanske ligga ner. Jag tror att du måste ligga ner. Du behöver fan inte hålla på att trycka på mig. Tryck så där. Ja, men trycket... Och så tror jag att du ska blöda lite i pannan. Ska jag fixa det eller? Nej, Frans. Nu borde man börja känna. Jag börjar bli ganska yr i huvudet. Nej, jag tror inte det. Här har jag faktiskt fyllt i 3-4 gånger. Nej, det är nog väldigt lite. Ja, jag tycker jag vill börja åka hiss nu. Ja, ska vi prova det istället för spritpennorna? Jag tror vi måste sänka den här lite, för det kan vara nog lite tight för dig att komma upp. Ja, det var inte så, men om du fastnar med magen är det lite jobbigt. Ja, det kan vara det. Får du käka lite för mycket glass? Så. Det här är härligt. Det är en bra känsla tycker jag. Precis. Kolla, nu känns det ändå läskigt. Ja. Darmo, vill du köra eller? Nej, det behövs inte. Det här är ju skitlångsamt. Det går ju ingen fort alls. Kan vi göra något annat istället? Det här var ju skittråkigt. Han stryps bara under vatten. Han ser ut att må ganska dåligt där inne. Släpp, du fick aldrig släppa den i sikte. Kommer du ihåg det, Musse? Nej. Du hörde vad Jocke sa? Ja, jag kommer ihåg det. Ja, det måste du göra. Så där. Nu tar vi med oss den här. När vi går ner. Men här kan vi inte vara, va? Nej, vi är bakom kullen där. Jaha, första gången du spränger bil i luften eller har du tröttnat på andra bilar? Nej, det är premiär. Det är premiär. Vad gör du nu? Nu gör vi bara ett litet hål här. Det är ingen fara när du gör så där nu? Nej. Nej.
Så ofarligt ett sprängämne nu kan vara. Ett sprängämne är alltid ett sprängämne. Vad innebär det då? Jag brukar alltid säga en korv är i alla fall en korv, sa Krösa Maja. Ja, men även korven kan du sätta på tvären i halsen och sen dog en stund senare. Det har du rätt i. Och det här är då själva tändaren. Okej, men så nu ska de här i. Ja. Vad är det i dem då? De här är det först och främst en liten kortslutning i. Mm. Där av sladdarna. Mm. Så när vi kortsluter det så blir det varmt i den av kortslutningen. Ja. Det sätter fart på ett litet som vi kallar för primärsprängämne. Ja. Som exploderar. Och när den exploderar inne i det där sekundärsprängämnet då. Ja. Det är då själva smällen kommer. Okej. Så det här är en explosion i sig. Ja. Men då tar vi och stoppar ner dem där då. Ja, det är inte utan att det här känns lite läskigt ändå. Ja, jag tycker sådär. Det också. Sådär då. Nej, men det här... Ser det ut att gå alldeles tycker det ser, i och för sig, vad fan spelar det för roll om jag tar tre steg hit? Vi skulle ju fara åt helvete. Ja, här eller där, det spelar lite roll kan jag. Ja, det förstår jag. Ska den hela vägen? Nej, det där är alldeles utmärkt. Och i och med att du nu har gjort det här så är själva bomben i vårt fall farlig. Hur är den farlig? Nu är den farlig. Det är liksom inte utan att det känns... Då håller vi lite ordning på de här. Så lägger du in dem där du vill ha den. Okej. De här två ska du smaka på. Samtidigt på tungan. Ska jag? Ja. Du har smakat på ett batteri någon gång, eller hur? Ja. Och känner du kittlar i tungan? Ja. Ja. Det vill du inte känna där. Jag vill inte känna det. Nej. Och du ska vara helt säker på att du inte känner det. Nej, ingenting. Ingenting. Bra. Då kan du ta här. Du litar på mig där. Ja. Jag utgår från att du är lika rädd om ditt liv som jag är om mitt. Ja, ja det är klart. Du ska koppla in det där nu eller? Nu ska vi koppla ihop det här. Men är det någon risk då Jocke att det kan smälla när vi står här? Det är som vi sa förut. Det finns alltid en risk. Men du vet det där, ja. Nej, stanna kvar. Nej, jag stannar inte kvar. Du ska göra det här med mig. Jag gör det, jag står här. Grön med grön och vit med vit. Ja. Kom nu, Musse. Tar vi en promenad då? Nu tar vi en promenad. Och sen börjar du som har ansvaret här nu förklara för alla att det kommer smälla. Fight. Nu har du en egen biltvätt. Ja, du är otroligt duktig på att tvätta bilar. Och sen så är det så att det kommer komma två killar, ägaren till den här bilen. Ja. Och inte tycka att du gör ett särskilt bra jobb. Du är ganska slarvig, du gör för stora rörelser så här. Ja. Och när de börjar klaga på att du inte tvättar bilen så bra, eller att du inte är så noggrann, då ska du vara ganska mesig i början. Förstår du? Sen, ja, men jag har försökt göra mitt bästa. Så, lite mesig. Du får ta fram lite den kvinnliga sidan. Det tror inte jag du har så stora problem att göra. Förstår du? Nej. Det är din bil, Matti. Min bil, okej. Ja. Så han är lite så här, du, det här var inte särskilt bra tvättat. Det kan du säga. Och sen så kommer Matti göra två gånger så på dig. Hörru, du är inte särskilt bra på att tvätta. Och då börjar ni. Men du, Mohammed, du är inte alls särskilt våldsam. Du gillar inte våld alls. Du får alltid skämmas för den här killen, Matti. Han ska alltid hålla på och ställa till jävelskap. Du skriker, sluta, sluta, håll lite på. Nej, vad gör ni? Sluta. Förstår du? Ja. Och sen så får du bryta det här. För sen måste ni dra iväg. Jag har fan inte tänkt ut ett slut. Har du inte? Nej. Jag tyckte det, jag var så jävla uppe i varm med det här med att tvätta bil och skit. Men vad fan ska man göra då? Matti ångrar sig. Han säger...